Hanna, välkommen tillbaka till campus efter ett äventyr med landslaget. Hur ser första veckan ut för dig nu? Oj, nu är det rätt in i vardagen igen och sen har vi två matcher till helgen mot Färjestad. Så det är pang på direkt, men det är skönt och kul att vara hemma. Du öste in mål i turneringen. Hur var det att spela matcher i VM? Jätteroligt och framförallt ett kvitto på att hård träning i sommar har gett resultat. Så såklart jättekul att få utdelning och alltid en ära att få representera landslaget och åka på ett VM. Det är jätteroligt såklart. Du fick besök och hejarop av några lagkompisar nere i Danmark. Vad var din reaktion när du såg dem på plats? Jättekul såklart. Det är ju bara en stenafärja över så var de ju framme på Fredrikshamn där. Så jätteroligt såklart att de kom och stötta och det betyder jättemycket för mig. Nu väntar några veckor här innan det är premiär för er. Vad förväntar du dig av den tiden? Ja, nu är det ju mycket hård träning såklart fortfarande i den perioden där uppbyggnadsfas eftersom att vi har så sen premiär då. Men ju närmare premiären vi kommer desto mer filar vi på detaljer i spelet och sådär. Och jag har fortfarande inte klivit på is här sen jag kom hem utan så nu blir det spännande att se och komma in i gänget här så att säga. Några ord om matcherna mot Färjestad, vad förväntar du dig av dem? Oj, spännande. Det är också ett lag som satsar och vill ta steget upp i STHL. Så det tror jag blir en väldigt bra värdemätare för oss som grupp och som lag. Och en riktigt bra försäsongsmatch förväntar jag mig.